Försök att tänk positivt nu. För du sitter inte på ett plan till Iran. Och det är ju bra. Och du har ju nu här idag snart varit borttagen i 6 månader. Det stämmer, Aina. Där, Aina. Ja, det är det. Ja, då är ni välkomna till den här förvarsförhandlingen enligt utlänningslagen 10 kap. 9 §. Det är människor, vi är människor, vi har känslor, vi har allt som du har och jag har. Jag tycker vi imorgon, då tycker jag att vi bjuder på glass och alltihop. Vi kör hela rubben. Vi hade melon, sa vi. Ja, men det har jag köpt. När det gäller ert förhållningssätt så tycker man att det finns en del saker att jobba med. Så man klart och tydligt ser gränsen mellan här är jag tjänsteman. Alltså jag är alltid tjänsteman i sin roll, va? Tjena. Jag ska delge dig ett beslut här som kommit från polismyndigheten. Förstår du?